Vad är jäntelagen? Något som finns i Sverige där du ska följa någon konstig lag. Men fuck den lagen. Vi följer inte lagar och regler. Vi bildar vårt eget system. Så från nummer 1 till 10. Du ska inte tro att du är något. Du ska inte tro att du är lika god som vi. 2, 3. Du ska inte tro att du är klokare än vi. 4. Du ska inte inbilla dig att du är bättre än vi. 5. Du ska inte tro att du vet mer än vi. 6. Du ska inte tro att du är för mer än vi. 7. Du ska inte tro att du duger till något. 8. Du ska inte skratta åt oss. Du ska inte tro att någon bryr sig om dig. Du ska inte tro att du kan lära oss något. Okej, för det första. Vad är det här för skit? Du ska intala dig själv. Du ska intala dig själv att du är bäst. Ska jag säga, jag ska vända om det. 1. Du ska tro att du är något. Och du är något. Du är mer än dem. Och du kan mycket mer. Och du kan göra vad du vill. Och du kan göra allt. För du är något. Du är något unikt. Du är något fint. Du är något vackert. Du är något speciellt. Du är inte som någon annan. Så du är verkligen något. Du är något. Han tror att han är något. Ja, det är klart du är något. Du är ju något. Tro. Det är klart du ska tro på dig själv. Du ska tro på Gud. Uff. Du måste tro på dig själv och tro på Gud. Gud är med dig. Du kan göra allt, mannen. Du ska inte tro att du är lika god som vi. Du är god. Du är väldigt god. Du är godare än dem. Du är ännu bättre. Du är tvärgod. Det är du faktiskt. Du är godare än många. Lite många som är lika goda. Det är klart du ska tro. Du ska inte tro, du ska inte tro, du ska inte tro, tro, tro. Tro ja, man i kyrkan. Det är klart du ska tro. Du ska inte tro det. Du ska tro allt. Du ska tro allt du vill. Du ska tro vad fan du vill. Kan du tro? Om du tror på dig själv. Om du tror på andra. Om du tror på något. Du måste tro på Gud. Du ska inte tro att du är klokare än vi. Det är klart du är klokare. Jag är klokare än många. Jag är tvärsmart. Och du är faktiskt klokare än dem. De där efterblivna. Det är klart du är klokare än dem. Du är mycket klokare. Du ska inte inbilla dig att du är bättre än vi 4. Vad inbilla dig? Vi vet att vi är bättre än er. Du vet att du är bättre än dem. Vad inbilla dig? Det är ingen inbildning, vi vet. Så kan man inbilla sig mycket. Du ska inte tro att du vet mer än vi. Nummer 5. Du vet mer än många andra. Och sen finns det folk som vet mer än mig. Men det är klart du ska tro att du vet mer. Även om du inte tror att du vet mer. Så måste du alltid tro att du vet mer. Även om du är dålig så måste du tro att du är bra. Till slut blir du bra. Du blir bättre och bättre. Du blir inte proffs direkt. Det tar tid. Så när man börjar med något. Man börjar en nybörjarkurs. Och sen går man till avancerat. Du ska, 6. Du ska inte tro att du är för mer än vi. Du för mer. Du gör mer. Vi gör mer. Om du gör mer så får du mer. 7. Du ska inte tro att du duger till något. Du duger till mycket. Du duger till massa. Allt möjligt. Som du duger till. Det finns mycket som du duger till. Som du är. Som du gör. Som duger. Duger, suger. Du ska inte skratta åt oss. Ska vi gråta för er eller? Ibland vet man inte om man ska skratta eller gråta. Du ska visst skratta åt dem. De skrattar åt dig. De skrattar åt oss. Vi skrattar åt dem. Vi skrattar åt djävulen tillbaks. Jäntelagen är av djävulen. Vi skrattar åt dem. Skratta åt dem. Le åt dem. För du behöver dem. Du behöver ett gott skratt. För det är de som är negativa och hatiska och konstiga. Och de här lagarna. Skratta åt dem. Skratta så du tappar andan. Skratta hur mycket som helst. Skratta åt allting. Ibland är det bra att bara skratta. Skratta åt det. Skratta åt dem. För de är roliga. Du ska inte tro att någon bryr sig om dig. Jo.
Det är många som bryr sig om dig och det är många som inte bryr sig heller. Men det spelar ingen roll om ingen bryr sig om dig. För vet du vem som bryr sig om dig? Jesus. Han bryr sig om dig mer än någon annan. Han bryr sig om dig mer än världen, mer än vänner, mer än familj, mer än något. Men de bryr sig inte om han. Vi bryr oss om folk, vi bryr oss om Gud, vi bryr oss om oss själva. Även om ingen bryr sig om oss, så bryr vi faktiskt oss. Det är de som inte bryr sig. Det är de som har skrivit den här lagen som inte bryr sig. Som inte vill att du ska bry sig, som vill hålla dig där i den här jävla facket. Att du inte ska tro att du är något, att du inte ska... Om du inte tror för det första om dig själv, om du inte har självförtroende, om du inte tror på dig själv, hur fan ska du tro på någon annan? Hur fan ska du hjälpa någon annan om inte du tror för det första tror att du är bäst? Då gör du alla andra bättre. Det här är förlorarmentalitet. Vinnarmentalitet måste du tänka att du är bäst. Och nummer 10, du ska inte tro att du kan lära oss något. Okej, vad har ni lärt oss? Allt vi har lärt har vi fått lära oss själva genom livet. Vi har lärt från dem och vi kan lära dem. Det är nu vi lär dem. Vi kan lära dem massa. Om de bara hade lyssnat, men de vill inte lyssna. Vad kan vi lära oss från dem? De vill inte lära oss något. De vill inte att du tänker så här. För då kan du lära dem något. De vill lära dig, men allt de lärde dig var fel. Så du ska tro. Du ska tro, du ska inte tro. Du ska inte, allt vad du ska inte tro. Du ska inte tro, du ska inte tro, du ska inte tro, du ska inte tro. Men tro, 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 tro. Tro, hopp, kärlek. Tro ska du göra. För din tro är viktig. Tron på något, tron på Gud. Tro kan göra mycket. Så anti-jantelagen, du ska tro att du är enastående. Du är värd långt mer än du tror. Du kan lära dig allt. Du är bättre än många andra. Du vet mycket mer än många andra. Du har mycket att vara stolt över. Du duger till allt. Du ska le och skratta. Du har någon som bryr sig om dig. Du har kunskaper att lära ut. Det är klart du har. Vi kan lära dem i skolan. Vi kan lära lärarna saker som inte de vet. Det finns många, de är smarta, de har ett bra jobb. Men de har inte det som du har. Du kan lära dem något, de kan lära dig något. Och ni kan lära av varandra. Så du är något. Du är bättre än dem. Du är klokare än vi. Du är bättre än vi. Du vet mer än vi. Du förmer mer än vi. Du duger något. Skratta åt oss. Någon bryr sig om dig. Ta bort, du ska inte tro. Och vänd om det bara. Till dem. Och gör allt tvärtom. Tvärtom leken. Gör allt tvärtom. Om de säger ja säger du nej. Om de säger nej säger du ja. Fortsätt vara bäst. Fuck deras jäntelag. Vi startar en ny lag. Anti-jäntelagen. Att du ska tro.